det här är Sofia från bandet Sia och jag står här i Björns lya, tillika våran studio just nu, och håller i den här, våran första singel, och jag är så grymt glad för det, för det är faktiskt även ett första pris i en tävling som tidningen Studio hade här i våras, som vi vann. Så nu nästa vecka släpper vi den här, och ja, både digitalt och den finns i sån här pappersform också. Och vi spelar på Rockstad Falun nästa vecka och håller på att repa som tokar just nu för att kunna leverera en riktigt grym show. Så vi hoppas på att massa folk vill komma och se oss där nästa torsdag. Men sen kommer vi såklart bjussa er på massa andra bra grejer under hösten, typ musikvideo och lite fler låtar och med mera. Yes, see you!